är det, du vet, det svänger direkt här nu bakom andra krönet. Hur mycket som helst. Krön omgående höger 2 minus till öppen vänster 1 över krön, okej? Okay? Mm. Skjuter de på någon bil där? Visst. Ja. Bra. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Kör! Krön omgående höger 2 minus. Till öppen vänster 1 över krön. Till höger 5. Vänster 2 halv lång nyper minus pass upp. Höger 560. Hårnål höger plus steniner. 50. Vänster 560 IC. Osynlig öppen höger 1 här. Steniner 50. Vänster 4 över krön 50. Höger 4 över krön 50. Krön vänster 3 minus. Till höger 5 över krön 80. Höger 3 minus nyper över krön. Till vänster 4 över krön 50. Höger 4 minus till vänster 2 plus 50. Vänster 6 över krön, höger 5 trångt. Till vänster 4 minus över krön. I höger 4 sten inner. Vänster 5 till höger 5 över krön 100. Vänster 6 lyft 80. Vänster 5 över krön, höger 5 minus till vänster 4 plus. Till höger 4 sten inner, till höger 4 sten inner. Easy, trångt 60. Höger 4 plus trångt, vänster 5 200. Höger 2 minus i vägskäl, trångt 40. Pass upp. Vänster 6 över krön 30. Krön i uppe. Vänster 1 i vägskär. Sten inner 150. Hårnål höger. Hårnål höger. Ja. Easy trångt 150. Krön till krön 250. Krön och vänster 4 plus förbi lada 150. Vänster 4 plus. Vänster 5 minus öppnar extra lång över krön. Till vänster 6 över krön. Till höger 6 150 över bro. Dubbelvarning. Höger 3 minus över krön nyper trångt avåkare. 60. Vänster 5, 80. Vänster 4 plus, nyper över lyft 200. Höger 6 över krön förbi lada 80.